Hej. Jag heter Mustafa. Jag är 16 år. Jag kom till Sverige 2020. Jag kommer från Syrien. Flyttade till Libanon när jag var 9 år. Det var krig i Syrien. Det fanns ingen framtid för oss i Libanon. Jag fick inte gå i skolan. Jag var i kvinnan och jobba. Jag jobbade på restaurang. Jag reparerade bilar. Min pappa var byggarbetare. Sverige studerade han. Jag saknar mina släktingar i Syrien. Jag trivs i Syrien. Känner mig trygg här. Har min hä här. Kan få åt picknick här. Kan få nya kompisar här. Tack.